Kan det inte ge både och. Då lägger på den här tiden. Då får ju ganska mycket tid hemma. Så den där julen, mina barn. Det kan ju vara alltid för det. När jag gick på dagis så hade jag... Ja, var vi hemma. Men den var ju helt skäftet är på BM, svarar inte. Det är jag som är det här. Kan du fixa det? Var det många som betalade kontant?
Jävla pass vart som alla vinner man. Jag vinner på det. Kom igen nu Per-Åke! Ja, bra.
Hur är läget? Det är bra, själv då. Fint. Lite bättre nu. Ja. Ja! Bra! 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 Yeah.
Yeah!
Thank you.
Ja, men Pontus, ni måste balansera! Kör ihop!
Yeah.
Det var du med det. Det var du med det.
Go!